this place. Hej, där är jag ju. Tja. Hur är det? Tja. Vi snackar om dig. Ja, det gör vi. Är det bra? Bråttom eller? Det är ledigt nu. Fan, fina de är. Lägg av. Jag vet att du vill. Men sluta ju säga att jag inte vill. Alla vet att du är en hora. Men vad fan? Men lägg av, jävla äckel! Men vad fan håller du på med? Vad gör du? Men jag såg ju, du och Nadja. Men vad fan skyller du på mig för? Det var hon som var på mig. Visst. Vad fan tror du om mig? Du vet hon är. Nadja! Vad fan håller du på med? Ja, det kan du fråga din kille om. Jag såg allt. Vadå, då såg du han tryckte upp mig mot väggen och tafsade på mig också? Frans har redan berättat att det var du som var på honom. Så du tror mer på honom än på mig? Alla vet ju hur du är. Så jävla lågt.